Tjena och välkomna till NNS Play Day of Sonic Adventure. I förra avsnittet så mötte vi Knuckles och vi klarade Chaos nummer. Jag kommer inte ihåg vilket nummer det var, men vi i alla fall var över det här vattnet här och besegrade han. Och i detta avsnittet ska vi börja med att stiga till Tails Workshop och ta Tornado och flyga upp till The Egg Carrier där Eggman håller hus. Så vi drar upp till Tails Workshop som ligger här uppe och tar Tornado upp i skyn. Så let's go! Ska vi se, där. Innan jag började spela så såg jag att vi har redan klarat 50% av Tails historia, tänkte jag säga, men adventure. Så det går snabbt alltså. Får jag se hur långt vi kommer idag, men vi ska i alla fall ta Tornado upp här. Vi börjar åka långsamt på workshopbanan, eller hur man säger. Sonic, hop in! Och det här är lite risky tycker jag. Hur tänker de här? Ska Sonic stå på flygplanet? Där skulle jag aldrig våga i hela mitt liv att stå på ett flygplan. I don't think so. I alla fall, vi tar i alla fall Tornado här och åker iväg helt enkelt. Ja, vi har ju kört den här banan innan, vet jag, med Sonic, så det är inget nytt så här. Men ja, vi får göra det en gång till helt enkelt. För att se hur långt vi klarar idag egentligen. Kanske två episoder till, så kanske vi till och med klarar Tails. Man vet ju aldrig. Men vi får väl se. Vi ska då i alla fall upp till The Egg Carrier och hitta Eggman. Och det här är ju inte så svårt egentligen. Men ja, vi kör bara igång här. Alltså att Eggman ens kan bygga det här The Egg Carrier, det är ju, man kan inte göra det där själv. Han måste ha några, just det, han bygger ju robotar, det kanske är de som gör det åt han. Vem vet? Who knows, who knows? Oj, shit. Jag får take it easy. Det är bara att åka runt så här och jag håller in, man kan ju också hålla inne och få så här, men jag tycker det är lättare att bara peppra, för det är mer säkert att man inte får något skott på sig. Om man liksom håller inne så här, då blir det mer. Jag kanske ska testa. Boom. Det är lite roligare dock om man håller inne skjuterknappen och gör så här. Nej, vi skiter i det. Vi är bara pepprar. Som ni kanske har glömt av det, så spelar jag på ett original Dreamcast där Sonic, första Sonic kom ut. Och så att det är nice. Så den här kontrollen är ganska stor. Det här spelet finns till GameCube också. Jag har sagt det tidigare, typ första avsnittet sa jag det här redan. Men kanske är lika bra att säga det igen. Ni som kanske kollar på det, jag har glömt av. Herregud, vad är det här för vinkel? Mongovinkel. Åker ner i skyn, åker ner typ i, vad i, vad gör jag? Man bara flyger runt. Ja, vi klarar det. Kolla Sonic, kolla hur ful han är. Han såg helt förjävlig ut. I alla fall, där klarar vi det tror jag, om inte det är någon extra grej. Just det, han ramlar ner här. Oh, no! Enemy score. Yes. Och vi tog 40% skada på oss själva tror jag. Betyder det? Jag är lite osäker. Men vi klarade i alla fall där. Vi skulle, jag vet inte vad vi skulle göra egentligen. Typ attackera The Egg Carrier så att det blir skadat eller någonting. Eller går sönder. Jag vet inte. Men vi klarade det. Och här kommer emotional grej här, jag vet inte vad som händer riktigt, jag kommer inte ihåg. Det verkar som att
Tails drömmer någonting. Och där han bara gapar. Ja, kolla så sött. Springer Sonic där. Tails bara, jag vill också vara med Sonic. Vänta på mig. Där är de bästa kompisarna. Ever. Best friends forever. Yay. Där springer de så glatt. Jag tror det är en dröm i alla fall, om jag inte minns helt fel. Ja, jag tror det också var, ja, det var en dröm. Jag tror de kraschar. Ja, precis. De kraschade ju. För vingen åkte ju av. Det var inte så kul. Här ligger Tails då. Och drömmer om Sonic. Wow, that dream brought back memories. I owe so much to Sonic. Yeah. Sonic! Sonic är borta! Oh no! Wonder where he went. Sure hope he's all right. The tornado's not powerful enough. Nej, tornadon var inte så powerful, nej. Den typ ramlade ner. I need to finish my prototype. It needs a Chaos Emerald to work. Ja, vi behöver Chaos Emerald för att hjälpa den grejen, prototypen. Vi måste hitta en. Och vad ska vi då? Det vet jag inte. Men här är i alla fall igen i Mystic Ruins. Det är mörkt. Vi sticker till den här bubblan igen och kollar vad vi ska. Ja, vi ska till The Jungle. Vi har nog varit där innan med Sonic, om jag inte minns fel. Vi ska hitta en till Emerald för att bli klar med Tails prototyp. Typ ett till flygplan. Och då behöver han Emeralds. Och här har vi då djungeln och vi ska bara hoppa ner här. Vi bara flyger ner här. Jag tror att det ska finnas här någonstans. Nice. Så där kan man också göra. Där hittar vi en Chaos Emerald helt plötsligt. En groda. Nej! Vad gör? Nej! Nej, vad gör? Grod. Satan, groda. Kom hit. Nu ska vi ta dig. Oh, det är någon sanddyna i vägen. Man måste kolla här uppe. Just, finns en knapp. Hoppa på knappen, Tails. Och då försvinner sanden här. Men bara försöker. Kan vi komma in här snart, eller? Nu! Här kommer till stage, tror jag. Ja, Sandhill subgame. Inte stage, utan subgame blir det. Vi ska åka sand. Eller åka sandboard. Istället för snowboard. Hehehe. Jag är så rolig. Ja, det är att åka ner från de här. Också så här roligt. Hoppa. Nej, jag missade hoppet. Jag älskar det här spelet, så varierande på allting, känner jag. Men herregud. Tails är inte dålig på att åka snowboard, eller sandboard som det heter. På det här. Eller vad jag kom på. Om vi går igenom de här hindren typ. Ser ni uppe i hörnet, 2x3x. Eller gånger 4, gånger 5, och nu missar jag den, så blir det gånger 6, oh nej, gånger 6, gånger 7, 8, nice, sitter fast här. Kom igen, Tails, you can do it, och där nere har vi målet, och åker igenom här, och så åker vi, och där klarar vi banan. Enkel, mycket enkelt, men roligt, och det är det viktigaste. Vi fick tag i grodan. Och nu kommer någon så här grej igen. Cutscenes everywhere. På den här, känner jag. Men cutscenes behövs. Det är ju i spel för att man ska ha en handling. Ja, nu blir det så här dröm igen, tror jag. Precis som på Sonic här, att man kom hit.
Vad är vi för ställe nu då? Om vi går hit så får vi faktiskt en liten power up här. Om jag inte, där har vi den. En power up. Och vi får då en. Vi får en. Found the rhythm badge. To do continuous tail attacks, hold the action button down. Okej, vi ska hålla ner actionbaren och då gör han så här. Värsta power attacken. Men vi ska i alla fall bara hit och då kommer en cutscene till. Kom igen. The servers are the seven chaos emeralds. Vem är det där? Hello there, friend. How are you? What were you saying before? Huh. It's something my grandmother taught me. Grandmother. Trevligt. Never to forget it. It goes like this. The servers are the seven chaos. Chaos is power. Power enriched by the heart. The controller is the one that unifies the chaos. Uh-huh. But I'm still not sure what it all means. Bättre att jag är tyst på cutscenen. Får ni koncentrera er och kolla här så är det. Is the same as the number of emeralds there are. Emeralds? Forgive me, but I don't think we've ever met before. I'm Tikal. And you are? Tikal. Tikal. Ja, det var Tikal igen. Jag tror vi var träffade henne med Sonic också. Ja, Carl is back on track. Det är ju han som räddade alla de här olika chaos. Nej, vad heter de? Nu kommer jag inte ihåg, de här små ungarna typ. I alla fall. Oh. Vad är det som kommer mot oss? What the? Beep. Vad i hela? Det måste vara hans groda. Fast grodan skiter honom och springer iväg. Wait for me! Now where was I? Fick hon? Håller hon? Oh, han håller i den visst. Vi hittade Chaos Emerald! Yes. Nu ska vi till Tornado 2. Antagligen. Men jag tror vi slutar detta avsnittet här faktiskt. Så får vi se vad som händer i nästa avsnitt. Vi ska i alla fall upp till, eller vi hittar en till Chaos Emerald. Och vi ska upp till workshopen igen. Så att ja, vi får se vad som händer. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade. Så syns vi i nästa avsnitt. Så ni får det så gött. Hej då. Tails vill också säga hej då. Med sin power spin attack. Hej då.